en bra start ifrån tredje spåret. Det är Mikael Johansson från Jönköping. Sjögren ställer sig på tvären. Nordqvist kommer skit i kanten och rundar. Ja, håller han i det? Sjögren och Nordqvist ligger sida vid sida just nu mot velodromen. Ja, snygg start av Nordqvist. Sjögren då. Nordqvist skit i kanten. Nu är det höja den på demonstrationen. Velodromen kommer att skit i kanten och Sjögren. När de kommer emot velodromen, då finns det som är på andra rangen med nummer 3, Mikael Johansson, och Alexander Björk, och det finns en vänster, och det är bakom då Västerberg, som är kastar ut i sak, kommer det på innerkanten, kan han få in en sin gång, kör vi där, Sjögren är bra med för Nisa. Nu attackerar han allt han kan, Kristoffer Nordqvist. Kör ju ruggigt fort, vann Benakuppen förra året för framgjusterina. Och är på väg att göra det i år igen om han klarar av sista deltävlingen. Har ju lagt upp för det i alla fall, Kristoffer Nordqvist. Sjögren är fortfarande på med ledningen. Sjögren, nu gäller att han passar sig igen. Nu om det Nordqvist som kommer att bli gammal. Vågar inte stoppa in näsan. Då är det en risk för att Sjögren snurrar runt. Nordqvist då håller sig lugn och fin där bakom. Nu gäller det att hitta något ställe. Han kan sätta in attacken på Nordqvist om han inte vill nöja sig med att bli tvåa i detta hit. Det är fortfarande Sjögren som håller ledningen. Rang har halkat efter lite där bakom. Rang. Vi får Mikael Johansson från Jönköping på en fjärde plats.